Medan bina samlar sin nektar sprider de något som kallas pollen från blomma till blomma med sina ben. Det hjälper blommorna att växa och bli fler. Här i bikupan förvandlas nektarn till binas matlager. Kan du gissa vad det kallas då, Nicke? Honung, Nicke. Samma honung som du har på mackan. Bina samlar mer än de orkar äta och på så vis får vi det. Här är en till burk till dig. Varsågod! Nicke var förvånad över att någonting som han tyckte var så gott kom från någonting som han hade varit rädd för. Han ville tacka dem. Gå inte så nära, Nicke. Bin kan bli arga om man stör dem i kupan. Jag stannar och hjälper till med kuporna, Nicke. Jag kommer hem snart. Nicke, jag har kommit på ett sätt att flytta på binas bo. Det här är min hemgjorda antibidräkt. Maximalt skyddad. Kom! Jag hoppar på brädan så lekhågarna kastas upp. Då slås bibovet ner och ramlar ner i tunnan. Sen ger jag det till herr Brolin. Nej, det kanske inte är världens bästa idé. Men jag måste handla snabbt innan kaninerna blir stuckna. Nicke förstod att Bill skulle göra bina arga. Men Bill, du vet att det finns ett bättre sätt att få bort ett bo. Vi flyttar kaninerna i säkerhet och hämtar en professionell bibekämpare, va? Nej, kom tillbaka, Herbert! Jaha, det var verkligen ett stort bo. Men jag kan inte hjälpa er. Men varför inte? Det är för många grenar i vägen. Ni måste skaffa någon som fäller grenarna innan jag kan klättra upp där. Ledsen, jag kan inte fälla grenarna. Aldrig att jag vågar det. Varför det? Alla de där bina. En bibekämpare måste få bort bina innan jag klättrar upp. Jag tar bort bina när han har tagit bort grenarna. Och jag tar bort grenarna när hon tagit bort bina. Nicke kunde inte fatta hur en apa och alla hans grannar kunde bli överlistade av ett gäng bin. Åh, det där var en bra björnimitation. Ja, jag sa till Nicke förut att ingen har sett en björn här omkring på... Ja, Tänker han ta biboet? Vad väntar han på? Bina försvarar sitt hem. Jag föreslår att vi väntar här tills bina har försvunnit. Finns det något att äta här? EU-patrullen, jag fick ett samtal om en björn på en gård uppe i träd. Wow, titta på den. Ingen har sett en björn här på 40 år. Alla experter är här, men en hungrig liten björnunge löste hela problemet. Du hade ju rätt om det här med björnen hela tiden. Nicke hoppades att han snart skulle få se björnen igen. De kanske kunde dela på en till honungssmörgås.